Jag fick en stroke för några år sedan, men är nu helt återställd. Detta tackar jag forskningen för. I år samlar vi in pengar för att anta nästa utmaning. Våra forskare vill bygga upp en världsunik kunskapsbank med tusentals prover, röntgenbilder och information. Den kommer att hjälpa forskarna att i förväg se vem av oss som riskerar att drabbas av en stroke eller hjärtsjukdom. Det här är nyckeln till hjärtforskningens nästa stora genombrott. Men det fattas pengar. Ring Hjärt-Lungfondens röda nummer 0200 89 1900 och ge din jubileumsgåva du också. Tillsammans räddar vi liv.